Ja, MSI kan ju inte vara sämre än alla andra grafikkortstillverkare här på Computex 2016. Utan de måste ju givetvis visa upp sitt nya GeForce GTX 1080 Gaming som kommer i två olika varianter. Gaming X ligger faktiskt redan på kontoret vad jag vet, så vi ska väl ta tag i det så fort vi kommer tillbaka från den här mässan. Men det kommer även en modell som heter Gaming Z. Båda modellerna är väldigt snarlika. De baseras kring en ny kyllösning som heter, hör och häpna, Twin Frozer 6. Vilket är en uppdaterad version av Twin Frozer 5 då. Det man har gjort i princip är att man har använt sig av mindre värmeledningsrör. Som man har plattat till lite mer för att de ska ge bättre kontakt med själva basen mot GPUn. Sen har man även fintrimmat fläktarna lite grann. Dels har man lagt till dubbel Q-lager på dem för längre livslängd. Och även ändrat vinkeln lite på dem vilket ska förbättra luftflödet då över kylflänsen. Sen har vi givetvis även implementerat RGB-LEDs på kylaren. Det var kanske ingen högoddsare det heller. Det lyser rött här bak och själva loggan går att styra då i alla regnbågens olika färger. Just den här Gaming Z då som är toppmodellen, den har lite extra grejer också. Båda korten har ju en sån här täckplåt. Gaming Z kommer även med en liten utskuren logotyp här som man kan reglera i regnbågens alla färger där också. Andra skillnader är egentligen bara klockfrekvenserna där Gaming Z är lite mer fabriksöverklockad. Båda modellerna använder sig av ett skräddarsytt kretskort, 10-fasig strömförsörjning, extra strömmatning, 6-pin och 8-pin är det som gäller. Annars är det egentligen inga konstigheter. Det är MSI's gamingkort som vi känner igen och vet. Och förhoppningsvis så presterar det lika bra som de tidigare. Men det kommer vi se när vi rullar ut vår recension om några veckor. Så, nya grafikkort här från MSI på Computex.